Hallå, pappa, pausa med det! Och nu står vi här och väntar att vi ska gå över vägen! Kommer inte mycket bilar klar. Nu ska vi vänta tills det blir en grön gubbe. Som ni ser så är det lite rött där. Nu ska vi vänta ungefär ett tag här. Och här kommer en jävligt snygg bil. Om ni kollar, eller... Kolla! Ja, det här typ. Ja, men nu ska vi vänta. Vi har typ den här knappen här. Som betyder att man trycker och då blir grönt snart. Förhoppningsvis. Och vi väntar här lite till tag. Det här är ju fula knappen. Ja, det kommer bilar här. Och ja, det laggar. Men bilar här och det blir aldrig grönt och... Och jag blir lite tråkigt att stå här, det är en röd gubbe som ni kan se där och ja, och va? Här har vi en till! Som kör motorcykel.